Tjena Max Nyman, vi har Danne med oss här och vad håller du på att grilla? Fläskfilé. Fläskfilé? Ja. Med ingen ugn nu på? Nej, jag grillar klart. Jaha, okej. Okay. Inte nog med det. Har du grillat i år? Än? Har du börjat? Eller har du grillat någon gång? Alltså i år? Nej. Du har inte tagit fram grillen och haft årets första grillning? Nej, inte än. Besvik. Har du gjort det redan? Ja, för fan. Inte What? Själv. Alltså. Jag drog inte fan grillen. Jag kan inte grilla, men... Nej, men du håller på att grilla nu med mig. Ja, men sand. Nej, du grillar sand. Du sa att det var fläskfilé. Ja, men... Jag tänkte säga att det kommer från samma djur, men... Stämmer inte riktigt. Det gör du typ. Sand? Ja. Ja, du har rätt. Jag försökte komma på att men de djuren går i alla fall på sand ibland. Det är mer kameler som jag... Ja, jag går på att de går typ inte ens på det ibland. En gris går på jord. Eller i jord. De gräver ju ner sig. Ja. Danne? Ja? Jag tänkte visa en grej här. Har du öppnat de här två dörrarna? Ja, du lyckades öppna dem. Nej, det var inte det som var konstigt. Kom här. Ja. Har du gjort det? Ser du inte att den här gången är fel? Den sitter här istället för här. Det har aldrig jag vetat att den har suttit här innan. Har den varit dörrar här för? Ja, här är ju Accelerator. Ja, Accelerator är här. Den är tom. Ja, jag vet. Någon snurde vill ha. August, varför är det nia för? Ja, det är en sexa är det. Nej, inte härifrån. Nej, men härifrån är det. Ja, men... Ja, ja. Det är en tekopp typ härifrån. Ja, med väldigt konstigt öra. Eller här, jo, man kan faktiskt... Härifrån är nästan bättre tekopp. Ja, härifrån med tekopp. Ja. Och så vattnet är... Det är själva drickande mellan koppen. Den är inte i koppen. Den är utanför. Drickade utanför koppen. Ja, men den har jag avdunstat. Ja, ja. Okej, okay. Vi springer den här gången. Ja, kom här. Jag har sett lite fakta här, facklar här så du kan se. Nej, jag har fortfarande egna ögon. Nej. Okej. Okay. Här har vi. Kolla. Det är rött här inne. Ja. Och det är lite så här smäxigt golv. Usch vad ordet smäxigt låter äckligt. Ja, det låter som ett blött kex. Ah, ja. Okej, okay, men det är så här lovey-dovey golv. Och här har vi själva våran Iron-butik igen. Eller butik, våran maskin. Så den har blivit pimpad lite grann. Jag är fortfarande Rust Instinctor och trycker på E när jag ska öppna en låda. Ja, du får... Där hade du lite block, ja. Ja, där har jag lite block, ja. Det ska jag köpa sen av dig. Tänkte det kan vara bra havet när man ska gräva. Alltså, ja, beacons och skit. Ja. Fast nej, det finns inga beacons längre. Den här serien har begränsning med beacons. Nej, de har ju gjort en wither farm, väl? Har de? Ja, så jag tror de har börjat producera beacons igen. Nice. Då blir de billigare snart. Ja, det är bra nu. Men här i har vi en massa blommor. Så nu tar en stack blommor härifrån. En stack? Ja. Så vill du säga att lavan här nere har faktiskt en mening. Så om du lägger den här kistan, en stack blommor. Och inte någonting annat. Lägg en stack blommor och sen kollar du det här lilla hålet här. Men... vad gör det här? Vad hjälper och vad är meningen med det här? Ja, om du kollar den här kistan här, den här, så ser du att det finns massa zombiekött. Ja. Ja, det faller alltid ner en massa så här förbaskade zombies i den här maskinen. Så ja. Varje gång de faller ner hit så vill jag ju liksom få bort deras kött och då har jag en så här automatisk slängare här. Jaha, jag trodde typ att det här var någon elförbruksmaskin så att du typ producerar el här eller någonting. Ja, eller ja, jo, de producerar el till maskiner så att det kan köra. Så vi kör på så här för nyelsebart. Det här är ju livsfarligt. Det är hur lätt som helst att råka ta sönder och trilla ner och dö här. Du borde ha två lager med glas. Nej. Okay. Nej. Jag vet, nej. Ser du ut att det är rött glas? Det är så här. Du passar in med miljön så ingen kommer märka att det är glas där. Så kommer de bara gå förbi här och bara, ingen lava under mig idag antagligen. För länge sedan, då brukar jag göra hus på det viset att hela... Jag grävde in mig ett berg. Jag gjorde alltid berg, som i Firbis, vet du. Ja. Jag byggde in mig ett berg och så gjorde jag liksom att allt golv var bara glas.
Och så var det så stup längst ner till bedrock där jag hällde pulsen av. Så att golvet var liksom bara ett jävla stup. Jag hatar sådana hus. De är asjobbiga. Nej. Det är så jävla äckligt. Kevin hade lite så också. Han hade sin farm under. Jo, men det var ju bara 3 meter ner. Jag hade ju liksom 50 meter ner. Det känns som att dö varje dag. Du kommer få liksom, om du sover det istället kommer det kännas som du faller i sömnen. Ja. Ah, ja. Jag fick en liten grej här bort också. Så här kan, för det första kan man kolla in här. Så att man kan se allting som förbrukas. Så att om det faller ner så här förbaskade zombies här uppe, så kan man se dem dö i lavan där. Och det är lite amusing. Amusing. Ja. Och här borta har vi en wheat farm. Kolla! Åh! Okej, den är inte så jävla imponerad. Men... Ja, inte än kanske. Men om du gör den längre så blir den imponerande. I kraft det är. Det är liksom det är standard farm. Ja, men... Ja. Men, vi har faktiskt en trappa upp här. Och det här kommer du gilla. För det är så här trappa upp hit. Och sen bara, när man går ut här, vad händer då? Så man kan faktiskt gå ner hit utan att gå igenom mitt hus. Det är nice. Det är asgrymt. Jag gillar hemliga bakdörrar som man inte tänker på att de existerar. Jag gillar också sådana. Det var lite jobbigt taket där dock. Bara för att farmen börjar precis där så jag kan inte höja upp taket där. Så jag var tvungen att köra trappor där i sätt. Jaha. Men det fick se ut så. Ja, det är vatten här uppe. Är det det? Droppar. Oh shit, jag har inga partiklar på. Var låg de nu någonstans? Tror du stängde av dem när vi körde den där parkour-grejen? Ja, det måste ha gjort. Här. Du droppar sina helskott här inne. Oh shit! Det är vattenläcker överallt. Jag har aldrig sett det för mina ögon har inte varit anpassade för sånt här. Ja, men då måste vi gå upp och kolla vad det här är. Nej, men det är ju... Där är sant. Där borde det vara. Jo, där borde det vara. Okej. Okay. Jo, det är ju Iron Farmen som lägger ut massa vatten där, men... Jag har haft vattenläckor i mitt tak hela tiden. Ja, här har vi vattenläckor. Ja, och här är andra vattenläckor också. Alla dom. Ja, just det. Den lilla läckan. Det här är mina inneboende. Gerald. Ja, alla heter Gerald. de gillar att bo i det här stället. Det är lite cramped space, men de gillar dessutom är det. Dessutom, har du sett hajen någon gång? Hajen? Alltså, nej, skitsamma. Men i alla fall, det är någon fel så här, då är de, du vet, de är nere i ett sånt här akvarium som är under vattnet, va? Ja, men det är lajen du snackar om då? Ja. Ja, för den har jag sett. Ja, men det finns flera. Alltså, jag tror det är typ 3:an eller 2:an. Jaha, det kanske är. I alla fall, då är det någon sånt där, de är inne i ett sånt här akvarium under vattnet, typ. Och så typ äter hajen upp halva gången så här, så att de blir fast där nere så här. Så här, de är, tänk dig, 2 meter i höjd, så ett litet rum, och så är det så här. Halvfyllt med vatten typ. Och så blir de fast där under vattnet. Ja. Det är de här. Den där jag tänker. Är det hajen där det är någon snubbe som går för nära en liten bassäng typ och blir av med armen? Typ? Ja. Ja. Jag tror det. Alltså när jag var liten. Då såg jag på alla filmer. Vi hade någon sån maraton hemma typ. Ja. Så det var typ. I någon av de sista filmerna och sånt där. Då var det någon som blev av med armen bara. Han satt i en båt och så bara. Satt i en båt? Nej, han satt i, den här snubben satt inte i en båt. Alltså alla blir ju ta med armar i de där filmen. I varenda film så är det någon som blir av med en arm. Jag kollade på det när jag var mindre också. Jag tyckte det var skitlöst. Jag hade kollat på det sedan dess. Både att det är så här liksom, ja, det är hajar som käkar upp folk. Inte nog med det så är det också liksom att de är i ett undervattenslabb och de kan inte ta sig upp. Liksom det är så här. Ja, men grejen alltså, det är väl rätt fult gjort. Det är väl, är det inte 70-talsfilmer? Det vet jag inte. Jag har inte jag tror typ det är 70-tals... Eller 80. Kanske är jag faktiskt. Eller så kanske jag kollar på någon ny version av det. För det är hajen som är Jaws, va? Ja. Ja. Det är Jaws. Nej, det är jag. Nej, inte jag. Ska vi se vad folk har slängt här nu då? Vi har 2 pantburkar. Det är ju faktiskt... Det är ju riktigt skräp egentligen. Och så är det någon som slängt tråd och ben och jord. Och ja, en rödstensrepeterare. Tio pilar. 75 var det. Sådär, ett frö.
Vem är det som liksom gått i sin gräsmatta och bara, nej jag vill inte ha de här fröna, bara, har släckt i papperskorgen. Och så är det någon som slängt så här såna här porslinstjärnor. Det är så här, de ska precis ge till sin flickvän och så typ så här walkar hon in under tiden så här flickvännen kysser någon annan typ. Mm. Och då slänger han så här sin blombukett i papperskorgen liksom. Det har hänt mycket här nu, vet jag. Ja, det har hänt. Alltså jag har inte varit här på länge. Min kista kvar här någonstans. Nej, den är borta. Är den borta? Ja, jag hade en liten skräpkista här någonstans. Är den inte här nere då? Finns det en hemlig gång? Ja, jag har nog inte placerat den här. Säker? Den låg på ytan. Det låg där trädet ligger. Men då är det inte... Ja, jo, den låg sakta. Det låg så trädet. Länge att det började växa träd om lådan. Ja, det kanske var lådan som var blev trädet. Du så hade lagt alla ingredienser för den perfekta trädet liksom. Så det är så fult träd. Ja, det är helt buckligt och konstigt och du saknar löv och grejer. Ja, borde typ huggas ner. Ja, du. Vad gör det här liksom? Det är så mitt i vägen här. Nej, just, nej. Nej, det var inte vägen. Vill du gå och kolla på den nya staden? Finns det en ny stad? Ja, det kommer. Ja, jag har hört talas om att det finns en ny stad. Då har jag en fråga till dig. Ja. Har det genererats ny mark? Det vet jag inte. Ja, vi får sluta med det där. Jag tror det har. Serverna kommer ju fan... Falla. Kommer ju trilla, snurra på sina egna fötter när som helst. Nu är det här nere. Så här finns... Bat Country och Bit Country. Fast det är inte till någon av dem vi ska hit. Nej, jag har ingen minecart. Jag måste ha en minecart. Jag har inte jag heller. Jag har material. Har du material? Okej. Okay. Här finns det workbench, tror jag. Nej, någon ljög. Här kan du förändra ditt skräp. Ja, skitsamma. Det finns en workbench här. Jag tycker, kolla, jag gjorde den nu. Så jag tycker att min är finare än den här. Jaha, okej. Okay. Jag har bytt ut den där jäveln. Den här slänger vi i soptunnan. Ja, gör det. Jag har en minecart, det är så här va. Nej, nu råkar jag två hjälmar. Här kan du bredda ditt skräp så bredder vi workbenchen. Okej. Okay. Nej, fan, jag har lite skräp. Det är så fult. När man gör Minecraft upp, en minecart upp och ner, det blir en hjälm. Om man så råkar ligga upp och ner och man craftar så bara, fan, jag råkar göra 100 hjälmar till tåget istället. Ja. Tror du man kunde åka tågen på taket? Okej, okay, vi åker iväg. En sak jag tänkte på är att om du har någonting i fickorna i verkligheten så är det ofta så här, ja, du har typ gamla kvitton och så här grejer som är värt att slänga liksom. I Minecraft, där har du ruttet kött i fickorna som du har liksom bara liggades där och du borde slänga liksom. Så vi borde skriva att kvitton på ruttet kött. Ja. Så kan man döpa ruttet kött till vad kvitton också, är. Jag hade kvitton i, jag brukar alltid säga nej till kvittot så att jag får bara. Alltså det som ligger i mina fickor så här, det är fullt med godispapper. Vadå? Om du köper typ så här rakmaskin då, och du får garanti i 3 år. Låter de slänga kvittot då? Nej, men jag köper aldrig. Vadå? Rakmaskin? Garanti i 3 år? Kolla vad grunt det. Hur mycket kostar en sån? Hur mycket? Det finns ingen rakmaskin som kostar liksom 10 000. Nej, men typ 1000 spänn. Du vill ju inte förlora om 1000 spänn för 3 år. Ja, fan. Ofta kostar 1000. Jag tänkte att de kanske kostar 600. Ja, det är typ det. Men nej. Du köper ju alltid 2. Ja, men vadå? För att det var så här, en till överläppen och en till nedläpp. Då har man rakt inte på läpparna. Sluta fråga sig, det var. Nej. Okej, okay, om du köper en helt jäkla ny dator då, har du slängt kvittet i datorn? Nej, eller jag vet inte fan vad det är någonstans. Eller har de printat ut på godispapper så då i fickan? Jag har ingen printer. Jag har, det finns ett kvitto på datorn någonstans. Någonstans? Ja, det ligger säkert i papperskorgen i butiken. Nej, alltså det är så här, jag fick ett papper så här, med modellen, sen så fick jag kvittot så här, fast häftat i pappret, jättesnyggt. Jaha, ja, det är sånt kvitto. Sånt kvitto som är fast häftat i ett papper. Jag gillar sådana kvitton. Det känns faktiskt som att man har det, det känns som ett kontrakt. Ja. Det känns som liksom att man har... Nu är liksom stjärnen såld här. Nu har du sålt dig den här datorn.
Kan man bli nedskjuten av en gäst här, tror du? Borde man typ ingen kunna. Aning. Men fasen var vi åker. Ja, det är ganska lång tid. Så jag kanske borde spola fram. Fast det är så jävla snygg miljö. Ja, låt det vara fan. Ja, alltså det ser asgrymt ut här inne. Vi kan ju snacka med dem vi möter. Ja, det är så här lite stubba lite överallt som är utdöda dock. Men alltså, de har ju blivit pigments typ på vägen. Ja. De har ju ändå levt liksom ett gott liv här. Mm. Inte den här tunneln dock, för den är för jävla ful. Men snart så kommer säkert fint landskap igen. Kan jag göra som jag tänkte göra? By the way, är det ljus där i Nether? Ja, det kan inte bli så jättemörkt här. Nej, jag tror inte det kan bli jättemörkt. Nej, jag tror det här är det mörkaste det kan bli. Nej, det var inte så mörkt. Nej, det är hur ljus mest. Ja. Men det är inte så snyggt, det är väl mer det. Eller det, alltså, Nether, det är en annan belysning. Det blir väldigt mysigt när man tänder upp i Nether, tror jag. Det är lite som Rust, det är skillnad på brasan och skillnad, alltså skillnad på brasan och lamp. Ja. Det är mycket mer lampan, lite mer amnesia ljus. Amnesia ljus. Är det ett ord? Ja, och det är mycket mysigare. Fan, vi åker igenom allting. Det är, hur stor chans är det att vi träffar på en liksom en spaner i de här trakterna? Ja. Hej, nu blir det snyggt här. Åh, vi är framme. Jag vill köpa det. Hur gjorde man? Skift. Åh, spring efter den. Så. Jävlar, du tog den mellan. Ja, jag tog den mellan två. Åh, äntligen framme. Nej, fan, jag får så bort lite här så att det är så att man kan liksom springa efter sin. Nej, är det mer? Ja. Fast den här gången har de byggt runt det. Så glömt bort hur man spelar. Jag sa klockor och bara, hur gör man? Hur gör man? När får man alla vapen? Vem är det som kommer hämta C4? Airdrop! Nej, fan. Det är en gast som kommer där upp. Kom hit. Fatta vad kul om det fanns airdrops i Minecraft. Att ibland någon gång då, och väldigt random skulle det varit. Alltså såhär, väldigt sällan. Men ska ett flygplan bara åka förbi liksom. Så här Dingo Airlines kommer förbi och släpper ett airdrop liksom. Ja, men ja! då skulle det vara så här liksom i nyhetsartikeln liksom, bara åh fan, Rithin Rethia liksom så här, alla städer på väg till föremålet så. Ja. Du måste ju säga till Dingo att han ska skaffa ett flygplan som släpper airdrops. Jag skriver till honom, han är inne på servern. Det är du och jag, han som är han? Ja. Vi måste göra ett plan som kan släppa airdrops. Lika med perfekt idé. Så blir det krig. Så blir det krig. Alla stå med idé fel, Marcus. Alla kommer ta sådana här kläder och springa nakna dit. Ja, eller byta skin i det här spelet. Ja, jag gjorde det sånt. Aha. Vad blir användningsområdet? Oj, shit, Marcus. Ja, jag håller på att skriva här så krockar det lite. Det, ja. Alltså, Marcus, ni måste ta bort lite här, va? Ja, det tycker jag. Bort några. Typ så mycket. Lägg det i kistan så länge så att du... Oj, jag missade. Perfekt event. Ja! Så får du åka planet och släppa. Ej, sätt den på en kyckling. Kycklingar, de faller långsamt. Nej, är det sant? Borde du kunna sätta ryggsäckar på djur? Och om man har en åsna med en kista på och släpper ut den. Om den dör kommer den släppa allting som finns i åsna. Jag vet, jag har ingen aning faktiskt hur den gör. Men Marcus, det här var sjukt obehagligt. Man vill inte gå ut här. Vill man inte? Nej, men kolla här. Det är så här. Man tänker så här. Åh, och så är det bara en stup här längs vid kanten. Holy shit! Sånt där är äckligt tycker jag. Det ser så sjukt obehagligt ut. Titta inte ner. Fan, ser du? Oj, som är bakom dig. Så får du faktiskt göra det. Gå igen nu. Okej, här ser vi. Jaha, det var to-do list.
Det var inte regler. Nej, vi behöver inte följa to-do-listan. Nej. Jag antar att det här är Komikås och Fridas projekt. Ja. Men det är andra, många andra bor här också. Och Dingo Airlines håller också på. Det är mycket blommor här. Ja, ja det är, jag tror det här är sån här flowery biome. Finns det sånt? Ja, exakt. Det är dessa Ferdinand, ja. Tjuren Ferdinand landskap. Ja, exakt. Så att det är väldigt mycket blommor under träden. Ekarna, ah, okej. Okay. Under ekarna, vad det jag tänkte. Korkekarna. Jag tror det är det, vänta. Om vi springer hit bort. Okej, okay, det är alltså 13 000, nej, nästan 14 000 positivt i Z-värde. Ja, här står det Flower Forest. Flower Forest. Nice. What? Det var... Man okay. Låter. Ah, ja. De har igång en jävla tidsbomb här. Eller raketer, kan det också vara. Ja, jag tror mer på raketer. Okej. Okej, okay. Okay, här är den nya staden i alla fall. Och det här är det nya stället. Så Dingo Airlines kommer att hålla till där uppe någonstans. Mm. Och sen här borta finns någonting som jag inte sett. Står kanske här. Det ser ut som Dark Portal i WoW. Leverans till Marcus från KMK. Huh. Okej. Okay. Det är till mig. Det är samplings. Ja. Härligt. Och Enklos. Kolla, det här är ju fan The Dark Portal alltså. Ja. Ska vi se vad Dark Portal är. By the way, är det någon som vet det? Ut? Hur stora kan man göra portaler? Jag tror det är 64 gånger 64. What? Fasen vad grymma portaler man kan göra. Ja. Fan, jag måste göra en portal. Alltså en snygg portal. Jag vet i alla fall att om du ser hela den här vad ska man säga, ingången. Ja. Det går ju en större portal än den här ingången. Går det? Ja, naturligtvis. Så jag är inte säker på om det är just 64 gånger 64. Jag tvivlar på det för att det är extremt jävla stort. Men det är typ 32 gånger 32 eller någonting. Och det, är eller det kan man göra i... Eller hur stort är det i... Är missil... Vad heter det? Missil? Men vad heter det som vi spelar? När man skickar Red... Missile Wars. Ja, Missile Wars. Ja, där är ju två stycken skitstora portaler. Ja. Och de är väl inte specialgjorda. Sådana kan man göra. Sådana kan man göra. Ja, men då så. Då är det ju perfekt. De är ju jättestora. Fan vad dum jag känner mig. Vi sprang åt det här hållet. Men jag tänkte inte på det. Så jag tänkte att portalen var precis bakom oss. Vilket gjorde att jag såg det här som portalen. Och då tänkte jag där borta. Ja, där har jag inte varit. Och så sprang vi hit. Och så såg jag att det var portalen. Jag bara knäckte av hela min hjärndel. Vad fanns två portaler? Var jag går så blir det fel. Ja, det var verkligen så. Det var, va? Vi kommer inte ut här. Vi kommer inte där. I det där trädet, dit ska vi. Och när vi kommer dit, då kommer portalen vara där. Ja, vilket ensamt träd. Eller nej, det hade en vän. Det ligger, vännen var precis bredvid. Okej, vi ska ut det här hållet. För att det finns ingenting åt det trädet där. Jag lämnar det ensamt. Här inne har vi någonting. Välkommen till bazaren. Så det här är hela köp och sälj ytor då. Bazaren. Vill du ha en yta och sälja dina produkter och tjänster på? I så fall kontakta Kalle. Vi kommer att expandera inom kort. Förslag till vad som kan byggas. Tunnelbana X2000. Har du tagit mitt namn? What? Nej, X2000 är väl ändå inte ditt namn? Nej. Men jag döper alltid till X2000. Fast det är typ... Heter inte tåget också det? Ja, ett I ska det vara. Vad sa du? Ja, X2000I ska det faktiskt vara. Men det är ditt. Och vad står I för? I står ju för inspeccable. Impeccable borde det vara, inte inspeccable. Impeccable låter finskt. Här verkar det finnas ett shopprak. Eller är det här bara... Kanske bara... Det är sådana gallerdörrar. Det är fängelsedörrar. Jaha, det här kanske är fängelsen då. Nej, tror jag. Nej, inte så här färgglada fängelsen. Nej. Nej, eller bara en shop eller någonting. Är det någon som har gröpt ur ett berg som en... Jag vet inte. Tänkte att man gröper ur en kiwi. Så har de gjort här, fast med ett berg. Ja, men det är värsta gött att gröpa ur en kiwi. Fast det är värsta jobbigt när så här, skeden går igenom. Nej, fan. Jo, då får du med en massa så här hårig kiwi. Ja, men det finns, du vet, det finns ju folk som äter kiwi med håret på. Alltså med skalet på. What? Jag tror inte det var giftigt.
Men tydligen är det inte giftigt, utan det är fullt ätbart. Det finns folk som gör... What? Finns det nu folk som äter bananer med barnet på? Nej. Med skalet på. Det finns folk som äter kiwi direkt från rot. Alltså, jag tycker inte om Minecraft längre efter att de lade till de här. Vet du hur smutsigt det är i jorden nu, eller? Efter det här. Är det smutsigt i jorden? Ja, när man ska gräva nu. Om man ska mina om man kommer till ett sånt här landskap. Det är helt sjukt. Har du med att det ser äckligt ut liksom? Ja, alltså det var ju nog med gravel och dirt liksom. Det var ju så här nog smutsigt som det var. Så ska vi börja dras med det här också. Alltså nu kommer det liksom, sen när man gräver kommer bara vara varje block du gräver kommer vara olika material. Ja, det kommer ju se ut som ett jävla disco. Och det är 1, 2, 3 olika sorter. Det är till och med värre än gravel och dirt liksom. Ja, det är fan 3 olika sorter på samma ställe. Ja. Fast det här är väl tillagt av dem eller? Ja, det är det antagligen. Men det här är det enda som ser någorlunda snyggt ut. Ja. Det här ser ju ut som... Jag kan inte ens beskriva. Medan det här också, det här ser ut som så här kall gravel. Det ser ut som gravel inlagd i is kan man säga. Det här ser ut som så här ljus granit. Ja, Kanske det är det. Ja. Men det här ser snyggt ut. Det här är liksom någorlunda trevligt. Här har vi, vad tycker ni provar en ny tappning? Tappning? Mm. Ja, jag måste säga att allting ser jävligt snyggt ut. Ja, det är väldigt detaljerat. Man kan inte klaga på den. Ja. Nej, här finns en väg. Vi har en lampa. Det här är den klassiska lampan. What? Ja, är det också X2000? Och här finns ställen som ska bli ställen. Ja. Här nere finns någonting. Kolla under jorden grej. Jag vill in dit nu. Ja, man kan komma in på andra sidan. Ja, man kan komma in här också. Ja, men nu vill jag ju ut dit. Nu ser jag. Du var här nyss. Vad var det? Jag försökte låta efter det. Jaha, det var därför det var en sån där grej. Här har de gjort ingångar av just den här stenen. Precis, här har vi den stenen. Det är den stenen som jag tycker ser bra ut i texturen. Ah. Den ser ju snygg ut. Ja. Den ser hård ut så in i helskotta. Ja, den här ser lite mer skröplig ut. Liksom. Det ser ut som om du skulle lagt handen på den här stenen så skulle den varit jättebucklig. Liksom. Mm. Nu ska vi in hit. Och kolla, likadant med det här träet. Det ser blekt ut. Alltså det ser liksom... Det ser ut som att... Tänk dig att du har kommit upp ur en pool. Mm. Och du har tittat under vattnet jättelänge så dina ögon har blivit helt suddiga. Så ser det ut att titta på det här. Jag tänkte mer att det här var sånt vatten. Eller det här var sånt trä som är under poolen. Och sen precis när det kommer upp i poolen, då är det inte lika så här, liksom fuktigt och grejer. Och då blir det normalt igen. Ja. Så att det här är liksom det du ska ha ifall du har det under poolen, så att det ser så här fuktigt ut. Ja, liksom, vad tänkte du med texturen? Så här, det är snygg. Alltså det är så här, jag tycker träet är jättemysigt. Det är det här, alltså det fina träet. Och så är det barken helt. Ja. Du menar det här ja, själva träet, själva ringarna och träet. Det är träet. Det är träet. Nu börjar det bli natt. Ja, det börjar. Jag börjar bli natturädd. Jag gör ingenting. Här finns också bara massa vägar. De har planterat, eller gjort väldigt många vägar i alla fall. Planterat vägar. Så kan jag inte säga. Okej, okay, titta mot gryningen. Gryningen, titta mot horisonten. Ja. Och så vrider du på huvudet så blir det ljusare i horisonten. Det? Hur mycket fov har du? Ja, det blir jag. När det blir orange så blir det. Ja. Det blir annan färg. Ja. Ha. Inte nu längre. Nu har solen gått ner till ögat. Ja. Mm. Så har vi besök av Master Felix. Oj, här är ju Kalle. Kalle? Oj. Ja. Ja, jag tror inte han var välkommen i den här staden ändå. Är det Kalle? Vilka är det som ledare? Eller vilka är det som har stan? Kalle och Frida, tror jag. Endast. Inga fler? Alltså jag vet inte om någon riktigt kör med ledare på något sätt. Jag tror det är mer att man får bygga hur man vill typ. Men ja.
Vi drar från det här avsnittet. Ja, vi drar inte från stan, vi drar bara från avsnittet. Nej, jag drar från stan också. Du drar in i fel portal. Va? Nej. Jo. Nej, det är inte fel portal. Jag går av mig själv, jag kan inte stanna. Det är som vi bakar dig, Danne. Nej, är. Ja, det är som vi bakar dig. Ja, fan, du kan inte skratta. Och dessutom, det här är liksom, det här är Netherrack, det här går sönder på stubärten. Det sa vi framför dig, Danne. Kolla här, jag håller på att spräckas. Nej, men fan, det är grief. Griefy style. Griefy style. Griefy. Vi går på äventyr i Nether. Det är en jättefin stad. Här har vi gått med hästar. Inte just här. Det här är ingen stad nu. Finns det inte... Finns det inte... Finns det inte så här... Finns det inte våra gamla vägar kvar? Jo. Vet vi var de finns? Nej. Jo, jag vet var de finns. Eller vilka gamla vägar tänker du på? När vi hämtar hästarna. Jag kommer ihåg, jag vet ju var de finns nu. Den finns, ja. Ja, men vet du var den finns? Mm, nej. Jo, jag kommer ihåg. Du vet om man... Gick vi ut i Kromens väg? Ja, du vet den vägen. Och så byggde vi liksom en uppförsbacke längst hans väg. Liksom. Åh! Just det. Shit. Jävlar vad det ser ut. Ja. Precis. Ja, det är sant. Där finns det. Så där finns en lång jäkla väg. Och massa gamla så här hästrep. Ska du rida den vägen då? Jag har ingen häst längre. Bubba är såld. För 600 diamanter. Ja. Fick du de pengarna? Ja. Fan, det gjorde ju liksom ditt mål lättare. Ja, jag vet. Ja, men vi ska ta oss lite. Mm. Så tack för alla som har kollat. Tack till Daniel som var med. Och vi hörs nästa gång. Säg då då, Daniel! Ja, men du, va? Så där ska vi säga efter du har sagt hej då. Okej, hej då! Säg då då, Danne! Okej då, hej då! Åh nej, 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 åh nej, nu åkte jag fel. Jag var när jag får hoppa ut medan jag åkte liksom den felaktiga vägen ner, du vet. Jag trodde du dock skickade vägen.